Dag 47. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. 1 kort. 2 kort. 1 kort. 2 kort. Swish. Swish. Även. Även. Så. Så. Någon. En ord. Något. Ett ord. Några. Plural. Mycket. Mer. Mest. Mycket. Mer. Mest. Bra. Bättre. Bäst. Bra. Bättre. Bäst. Scen 1. Hej, jag tar den här skjortan. Hej, jag tar den här skjortan. Är det bra så? Eller vill du ha något mer? Är det bra så? Eller vill du ha något mer? Det är bra så. Det är bra så. Jag betalar med kort. Jag betalar med kort. Scen 2. Jag tar den här kjolen. Jag tar den här kjolen. Vill du ha något mer? Vill du ha något mer? Jag tar även de här byxorna. Jag tar även de här byxorna. Okej, är det bra så? Okej, är det bra så? Ja, det är bra så. Ja, det är bra så. Kan jag betala med Swish? Kan jag betala med Swish? Det går bra. Det går bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Scen 3. Vill du betala med Swish eller med kort? Vill du betala med Swish eller med kort? Jag betalar med kort. Jag betalar med kort. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.